Vi träffades på jobbet. Han var intresserad av mig och så småningom blev jag intresserad av honom också. Vi blev förälskade. Jag tyckte att han var öppen och en sund människa. Vi gifte oss och så småningom blev jag gravid. Jag var glad och lycklig. Men i takt med graviditeten kände jag en tydlig förändring i hans sätt att vara mot mig. Han kontrollerade mig så mycket att jag inte ens fick köpa mjölk för egna pengar utan hans tillstånd. Han fick raseriutbrott utan anledning. Jag mådde sämre och sämre. Hoten blev grövre och under graviditeten hade en barnmorska märkt att jag inte mådde bra. Jag fick gå hos kurator och vid kuratorn fick jag kontakt med socialtjänsten. När vårt barn föddes blev det ännu värre. Han bröt ner mig psykiskt med fula ord och hot. Han slog mig. När jag packade mina väskor kände jag mig rädd och orolig för min framtid. Men jag kände också att det var enda sättet att bli fri från hans hot och våld mot oss. Sen flydde jag med hjälp av socialtjänsten till kvinnojouren. Det blev en lättnad. När jag kommit till kvinnojouren fick jag hjälp med att göra en polisanmälan. Tyvärr tyckte de att det var för få bevis för vad jag hade utsatts för och min före detta man blev aldrig dömd. Hans kontrollbehov och misshandel och hot emot mig och vårt barn orsakar fortfarande konsekvenser. Vårt barn sover orolig på nätterna och har ätstörningar. Jag är mycket nöjd och glad över den hjälp jag fick via jouren. Jag fick hjälp med att hålla kontakt med myndigheter. De uppmuntrade mig och inspirerade mig med positiva sätt som jag aldrig hört från min före detta man. Nu har det gått några år sedan jag flyttade från honom. Idag känner jag mig fri. Jag har ett eget hus. Jag jobbar som läkare och har mitt barn varannan vecka.